Hej och välkommen till Twice. Jag vill köra lite. Ni ska köra något för jag ska berätta lite bara. Som ni hör har jag jävligt bråttom för jag ska alltså åka iväg igen. Och det kommer komma minimalt videos, men vet du, jag tänkte att vi skulle köra lite Q&A. Så jag tänkte att jag skulle spela in på en iPhone bara, helt spontant. Så ni kan skriva frågor nere i kommentarerna. Skriv frågor till Q&A som jag ska ha. Och den kommer jag antagligen ha IRL. Och så ni får se mitt face. Varför ska ni se mitt face? Kul, liksom kul. Så jag glömmer inte skriva kommentarerna där nere. Gör en tumme upp om ni vill ha mer sådana avsnitt. Och ja. Och den här är min nya banner av Julius. Men hejdå, ciao.